Då var det dags för podd. Och längst bak sitter då Margit Atladottir och Lisa Bjurvald och är på väg hit för att hålla sin podd Atladottir och Bjurvald. Podd är ju en väldigt speciell kommunikationsform. Den är egentligen en rörelse bort från radion, där radion är ett väldigt synkront medium här och nu. Missar man så är det borta. Medan podden då är asynkron. Vi kan lyssna på den överallt, när som helst tillgänglig. Sparas för evig. Men sen på senare år, så ibland så har ju sådana här digitala fenomen en tendens att snurra tillbaka. Så nu har vi börjat med livepodden. Så livepodden, som vi nu ska bli del av detta nya fenomen, då blir också podden ett synkront fenomen. Så ni kommer att lyssna till görandet av en podd här och nu. Och det är inte vilken podd som helst, utan det är... Förlåt, vi var så här, vi satt längst bak. Vi borde kanske vara bakom scenen eller någonting. Nu missade jag lite vad du sa också. Ja. Det var inte så viktigt. Men bara säga några ord, en presentation om er. Ja, vi ska berätta vilka vi är. Det är jag som är Margret Atladottir. Och jag jobbar som redaktör på en sajt som heter Politism. Och Politism är vad vi kallar för en opinionsbildande nyhetssajt. Jag är vänster. Kan vara bra att veta i förväg innan vi börjar podda. Och för ungefär ett halvår sedan kanske så bestämde jag mig för att starta en mediepodd. Några här kanske har lyssnat på den mest populära mediepodden i landet som heter Mats och Helin. Den är väldigt bra, den är väldigt intressant. Men den kan bli väldigt grabbig, tyckte jag. Och lång. Och väldigt lång. Vi ska inte sitta i 2,5 timme nu, så ni behöver inte vara oroliga. Men jag tyckte att den var lite grabbig och många av mina kvinnliga branschkollegor höll med. Så då ville jag starta en egen mediepodd och jag ville ha en annan tjej med mig. Och då hittade jag Lisa Bjurvald. Lisa, berätta om ja. Dig själv. Du kallar dig för vänster, jag får kalla mig för kritisk höger, det vill säga sån som bärsar mina egna med mer regelbundenhet än vad jag skulle önska egentligen. Så det gör väl oss till någon slags politisk balans här. Det här är liksom inte en politisk podd utan det är verkligen en mediekritisk podd. Ja. Och jag kontaktade Margret trots att Stockholms medievärld är sån extremt liten ankdam så att vi faktiskt aldrig träffats. Så det är ganska skönt att inte göra någon sån här ryggdunkningspodd. Mm. Jag skrev direkt till Margret att det här låter som en superbra idé. Jag vill vara din partner. Och sen var det tyvärr ingen annan. Nej då, jag vet inte, du kanske höll 100 intervjuer. Jag fick gigget i alla fall. Och... vi kan väl säga så här, vi har gjort en hel del livepoddar, bland annat på mediedagen i Göteborg och vi ska till bokmässan nästa vecka och så där. Det är fortfarande lite av ett märkligt upplägg. Till skillnad från Göran Hägglund som då pratar till er och ger väldigt många bra och spännande råd så tänker vi nästan ignorera er för vår podd går ut på att jag och Margret snackar. Så första gången vi livepoddade sa vi liksom, gud vad ska vi ha? Ska vi ha blinkande t-shirts? Ska vi ha någon som går och showar i bakgrunden? Det finns ju liksom ingenting särskilt kul visuellt. Vi har i alla fall satt på oss lite färgglatt läppstift. Vi har försökt lägga upp en bild här. Men det är ju ett fenomen som funkar i livepodd. Alltså om ni minns så fyllde ju Filip och Fredrik lyckades fylla Globen. Genom att sitta så här och prata med varandra. Nu är inte vi Filip och Fredrik, men Nej. Det är lite samma upplägg. Alltså, vi kommer att prata med varandra. Ja, men däremot så tänker vi ju då inte ha de här 2,5 timmes gubbmediepoddarna som Expressen Aftonbladets chefredaktör Mattsson Elin, utan vi brukar köra på ungefär 35-40 minuter. Så yes. Ska vara... Jag tänker sätta igång en klocka nu till och med. Så jättebra. Margret sätter igång stoppuret. Och... eftersom vi nu livepoddar så kan vi väl helt enkelt sikta på kanske 25 minuter och sen ta 5-10 minuters publikfrågor. Så gör vi. Och då kan vi väl helt enkelt snacka om hur gör man om man själv vill starta en podd? Kan en podd handla om vad som helst? Är det svårt? Måste man vara ett tekniskt geni? Svaret är ja i Margrets fall, nej i mitt lyckligtvis. Och
Vad gör man mer? Vad ska man prata om? Och så vidare. Ja, men vi tar det sen. För jag vill gärna köra igång. Ni får vara tysta, för nu ska vi bara prata. Jag vill gärna köra igång. Och jag vill att vi börjar den här veckans avsnitt. Vi kör en gång i veckan, ska vi säga också. Mm. Den här veckans avsnitt med att kommentera Göran Hägglunds Twitteranförande. Eller, eller snarare, jag vill veta, vad tyckte du? Jag tyckte att det var jättebra. Det är fascinerande hur en för detta politiker eller aktiv politiker, jag vet inte vad den exakta titeln är här, om det är som ambassadör, att man är for life eller om man liksom blir ex, har lika goda kunskaper om sociala medier som många sociala medieexperter man hör på konferenser. Så det fanns väl inte mycket att klaga på där. Möjligtvis det här beskrivningen av Twitter som ett härligt stort party där alla får vara med. Alltså tittar man på såna här Twitterkartor så är ju liksom ett boom, här är det stora blocket med media- och tyckarsfären. Boom, här har den andra jättestora sfären med underhållning. Alltså artister, sångare, konstnärer och så vidare. Va? Och sen så har du här några få så kallade vanliga människor. Så vad är verklighetens folk, Göran, på det här partyt? Undrar väl jag. Det är väl möjligtvis mitt enda aber. Mm-hmm. Sen lät det också lite oskönt att vara på en fest där man i ett rum så står det folk och misshandlar någon annan snubbe som ligger på golvet. Då får man ju också känsla av, vänta nu här, vill jag ens vara så hänga i köket och ta en drink på den här festen, eller skulle inte jag vilja gå? Mm. Du och jag har ju pratat om varför jag inte är vi har, på Twitter. Vi har bråkat om Twitter. För det har vi gjort. Jag tycker Twitter är jättebra, men jag är ju å andra sidan journalist, så det räknas väl inte till verklighetens folk. Nej, nej vi är alltså eliten då som mörkar sanningen om allt. Precis, för folket. Exakt. Ja. Men du vill tycka att det är en otrevlig plats och vill helst inte vara där. Alltså så här, jag twittrar ju tjänsten. Jag jobbar ju för mediebevakningsbranschmediet som heter Medievärlden. Vi analyserar och hjälper och har både konsulttjänst och bevakningstjänst. Och så här. Så att jag twittrar ju där under. Så att alla som hatar mig fattar ju inte riktigt det här. För det är ju inte alltid de smartaste människorna som är ute och hatar och hotar. Nej. Men däremot så skulle jag nog inte komma på idén att ha mitt eget namn men vi, och twittra som du har. Vi kan inte prata om det här igen. Ni får lyssna på förra avsnittet. Vi börjar bli som två gamla tanter som sitter och gaggar. Ja, det är en ongoing struggle där. Att jag tycker att Lisa ska finnas på Twitter med sitt namn och bild och vara liksom där. Jag med. Är på bild i medievärldens spoiler. Vi måste lämna namnet. Jag vill nämligen prata om en annan app som jag precis har skaffat. Jag skaffade den igår. Och det är inte Snapchat eller annat för 19-åringar nu som inte är... Det är ännu värre, alltså det är för ännu yngre. Nej, jo. Vad är det? Bolibompa-appen? Nej, det är en app och jag har liksom använt den här i Borås, så jag vet att det finns folk aktiva. Ja. Den heter Yodel. Swinging Borås. Nej. Den heter Yodel eller Yodel. Okay. Och alltså så här, jag är 30 och det är inte många 30-åringar eller över som är på Yodel. Det är verkligen mycket ungdomar. Men vad ungdomar. Gör man? Jag förstår inte. Är det så Snapchat? Är det så att allting försvinner efter 30 sekunder? Nej, alltså jag ska försöka förklara för att du kommer tycka att jag är helt sjuk i huvudet. Men det är som ett Twitter. Mm. Alltså det är som ett Twitterflöde fast helt anonymt. Anonymt? Det var konstigt. Och helt platsstyrt. Så att jag ser det bara... Det där gamla Foursquare, och nu har jag checkat in och folk skryter att de är på något dyrt spa. Nej, mer som typ Tinder. Alltså alla som är inom en radie av 10 kilometer, det är bara de som jag kan joddla med. Alltså man skriver, det är så här en teckenbegränsning. Jag tror att det är samma teckenbegränsning som Twitter, 140 tecken. Så man skriver saker som andra kan upp- och downvota. Alltså, ni hör ju, det är helt meningslöst. Men vänta nu här, nu måste jag verkligen gå tillbaka till det här. Du vill ju att jag ska vara på Twitter under eget namn. Men nu håller du på med en app där man är fullständigt anonym. Ja. Men det är det som är så bra kul med den. Att här kan du säga det du egentligen tycker. Ja. Och så här, alltså det är, från början så är det tydligen en tysk app som blev så här superpoppis helt plötsligt i studentstäder. Mm. Och i Alperna förstås. Ja, precis. Ja. Så jag försöker skoja till det lite så att det inte bara är tråkigt. Det är publika, så det är mycket så här, det är mycket typ, mycket textilhögskolan, joddlingar här. Alltså, det är verkligen... att det inte var teckenbegränsat? Nej. Så eller jo, det är teckenbegränsat. Det är, det är som Twitter, det är typ 140 tecken. Någonting sånt, ja. Vad har du sett här i Borås? Nej, men det är allt möjligt. Alltså, det man skriver på Yodel är
kanske så här tjena, hur läget, och så här, man kan kommentera andras trådar. Margret, försöker du rättfärdiga att det här är en ragga-app? Det är inte en ragga-app, för att man är helt anonym. Alltså man vet inte om någon är tjej eller kille eller liksom vilken ålder och så vidare. Man det vet heter linjen, fast jag det är exakt som heter linjen. Åh, jag älskar det heter linjen. Ja, det var man typ 11 år. Och, ja. Men jag tror i alla fall att den här appen kommer bara bli större och större. Ägs den av något stort mediehus? Är det Axel Springer-koncernen? Jag vet inte. Det enda jag vet är att den är tysk och den är superny. Mm. Så att nu när den har börjat bli så där organisk, alltså växa organiskt, så är det ju såklart i studentstäderna, precis som hur Facebook så här startade. Mm. Jag tror att den kommer bli större och större. Har man ett smeknamn? Du kan vara vem som helst. Nej, det är helt anonymt. Vad är det som heter? Vad pluppar du upp som för ingenting! Andra? Det här är förvirrande, tycker jag. Jag är för gammal. Det är bara ett flöde med tweets. Ja. Alltså fast jodels. Ja. Det var Jodel One coming from this stage. Och du ser inte vem som har skrivit vad överhuvudtaget. Nej. Och ingen kan se vad du har skrivit. Nej. Så nu kan det komma massa joddel liksom från publiken. 10 joddlingar här. Gud vad de sitter och snackar om konstiga saker. Men vi kan inte. Om man har appen. Ja. Mm. Och vi har ingen aning om vem som skrev det här. Nej. Och, men jag tror att det är ganska mycket, som sagt, jag är ju så här äldst på Jodel. Så. Ja, men det vet du ju inte. Det kan ju bara man som märker, 75 då. Alltså man märker. Ja, okay. Men du, juridiskt, du har ju pratat väldigt mycket om olika juridiska implikationer av näthat och hot och pressetiska överträdelser. Mm. Jag har ju blivit förvånad bara när jag under de senaste månaderna har börjat hålla på Instagramma mer, också i tjänsten under medievärlden, att man får skriva vilken skit som helst på Instagram. Och det finns ingen så direkt anmärknapp och ingen verkar göra det. Jo, det är klart. Det finns visst. Ja, men den fungerar överhuvudtaget inte. Alltså, det verkar som Facebook och Twitter, folk fattar det där. Det finns liksom ett team som är igång. När jag kollade på Barack Obamas Instagramflöde, då var det liksom så här i kommentarerna, men you shut up you, och sen så de absolut vidrigaste rashetstillmälen du kan tänka dig. Och så gick jag tillbaka någon dag efter. Då låg allt det här kvar liksom i hundratals kommentarer. Mm. Det var lite konstigt. Och då undrar jag, med den här då, joddlingsappen, där verkar det ju ännu svårare. Eller kan du få något IP-nummer? För riskerar inte det här bara att bli en enda stor hatsörja? Jo, och det är det som har varit tydligen problemet i lite mindre orter i Sverige. Så har man behövt så här stänga ner den appen och... Den har stängt ner själva företaget då. Precis. Ja. Och att också banna olika användare eller IP-nummer eller hur man nu gör det. Joddelförbud i svensk stad alltså. Tror att det är joddelförbud i Fagersta på riktigt. Ja, det är så. Ja. Men då är det såklart, eftersom att det är lite yngre användare, att det har varit mycket mobbning och sånt där. Kan du lägga ut bilder? Ja. Okej. Okay. Och kan du trycka på anmäl-knapp? Du kan downvota, och då det som har anmälat typ, då försvinner det. Där så då märker alltså de som har det här, de märker att det helt plötsligt har kommit in 2000 hatanmälningar. Mm. Men om man tänker sig så här då, att det är någon som lägger ut en nakenbild på någon tjej i skolan, och det får inte alls massa downvote. Så sitter alla killar i klassen och gör tummen upp. Fast det här som är intressant. Det någon. Fast det är det här som är intressant med den här appen. Vad jag tror så här, allting sker väldigt organiskt. Folk, det är inte så mycket hat där. Nej. Om folk ser saker som är mobbning, trakasserier och så vidare, så försvinner det så här per automatik. För att folk ser så här, ett självsanerande forum. Ja, och det funkar ju fortfarande så, eftersom att det är så pass lite folk som har hittat dit än så länge. Till exempel på Facebook är ju alla i hela världen typ. Ja. Så att det blir lite svårt. Förutom jag. Ja, jag gick ur Facebook. Jag gick ur Facebook 2009. Okay. Ja, du ser, det är dinosaurien här och den som har koll. Och sen så dog hela konversationen efter. Nej, jag blev så chockad. Nej, men du och det var inte tanken att vi skulle prata så här länge om Jodel. Men det var ju våldsamt fascinerande. För är den gratis, kan alla ladda ner den, och det är bara att sätta igång. Ja. Jag tänker jodla hela vägen hem till Stockholm. Ja, gör så. Men, och då kan man ju se om det är några på tåget. Ska vi smyga runt och se vilka vi tror är jodlarna? Det var några på tåget. Så kul är det ju inte på SJ i 2,5 timmar. Vi måste ju ha någon sån där lek. Fast det var några på tåget. Jag var inne på att den som skrev så här, är det några som är på tåget från Stockholm. Vågade du svara då? Nej. Du sa inte att det sitter en blond kvinna i restaurangvagnen och hon har på sig en leopardkrage. Nej. Gå och pussa på mig eller nej, så. Nej. Kan man ju jävlas lite grann. Men nu ska vi lämna
jodlandet. Ja, men det var en väldigt spännande trendspaning. Jag är väldigt sugen på att testa faktiskt. Ja, jag är helt besatt. Jag tycker jag vill. Oj, sista frågan då. Har du övergett Snapchat? Absolut inte. Jag har snappat härifrån. Har du? Yep. Ja. Obehagligt. Jag kan ju alltså aldrig gå in och se det vad Margaret skriver. För det försvinner ju på det här jäkla Snapchat-appen. Så jag blir alltid så nojig. Precis i början så brukar Margaret ha ett väldigt så här stenansikt. Och så tar hon en bild med... Och så skriver hon någonting så att det var Snapchat. Och du vet, du hinner inte, för då måste jag liksom försöka på 30 sekunder. Så kan det vara vilket snicksnack som helst. Det är bara, det står igen nu, vet du. Oj, oj, oj. Nej, men jag är inte... Alltså, jag är 30, som sagt. Alltså, det... Margaret, jag ser dig som 19, för du har så grym koll. Ja, nej, men vi finns, det är fler, finns flera av oss där ute som är gamla och har olika appar. Ja. Ska vi se här. Jag vet att vi måste prata om Dagens Industris granskning. Ja, äntligen. Äntligen ett långlast alltså. Det här är något som återkommit lite grann i vår podd. Vad är det som händer mellan näringslivet och Sverigedemokraterna? Och nu har ju Dagens Industri ett scoop idag. Men jag måste faktiskt säga att vi var först med det här. Du vill mena att vi, vår podd var först med det här scoopet? Ja, det var vi. Och de har hyllat för det här scoopet. Nu har ju de sen satt massgrävande reportrar på det. Så de har ju liksom gjort jobbet. Men vad är scoopet? Ja, men vi uppmärksammade ju redan innan sommaren att krevchefen Marcus Uvell höll på och hade små romantiska dejter med ledande Sverigedemokrater i Gamla stan och fyllde twittrade om hur gosigt det hade varit och puss puss. Och vi snackade om det här och det var en del av den här vågen där vissa högerföreträdare började ta öppna kontakter och började gulla med Sverigedemokrater. Och då så var väl vi som vi diskuterade i avsnittet rädda för att det här skulle bara vara en del av hela det nya status quo som har blivit. Vi pratar om flyktingar som volymer, allt fler Sverigedemokrater börjar synas i debatten och man ser det som någonting helt naturligt och så vidare. En del av hela normaliseringsprocessen av ett nyfascistiskt parti helt enkelt. Men så var det nu inte, utan nu har näringslivets tidning Dagens Industri gjort en stor granskning av det här. Vad är det för kontakter som har tagit och fokuserat just på Kreb och Marcus Uvell som visar sig ha varit liksom det ledande i det här. Och det som är spännande för oss att snacka om det är ju att vi och andra mediegranskare har ju tagit upp Dagens Industris ledarsidas omsvängning under PM Nilsson, politisk chefredaktör. Som alltså varit, han har gjort en sån högersväng rakt utåt och hjälpt till med den här normaliseringen av SD att det till och med varit skribenter som hoppat av och sagt att det här är ju skitkonstigt. När jag var på DIs ledarsida för bara några månader sedan så var ju han en öppen liberal som inte alls hade de åsikterna, som varnade för främlingsfientlighet. Och nu plötsligt så går han i SDs ledband. Vad är det som händer på DIs ledarsida? Så du, ja, det som vi kan prata om eller ska prata om är ju då att hur det kommer sig att just den tidningen vars ledarsida har haft den hållningen i tidningen som kommer med det här skopet och avslöjandet. Ja, och den granskningen. Ja, som du tänker liksom hur stämningen är på redaktionen? Ja, jag är ganska glad att vara i Borås idag och inte nära Dagens Industri. Ja. Men vad tror du om du får gissa? Ja, jag som har varit ledarskribent på flera olika redaktioner och du är ju också opinionsbildare vet ju att det inte alls är så många i allmänheten tror att liksom ledarredaktionen är bäst i subundis med alla. Tvärtom, alltså man är the freak gang. Man är lite som så här schackklubben i amerikanska 80-talsfilmer, de här supernördarna som har så här, fluga och konstiga hobbys. Så betraktas alltså ledarredaktionen. De kan vara helt frånskilda och liksom saknat tyngd, koppling och liksom något inflytande alls över det dagliga nyhetsarbetet. Mm. Sen så är det såklart anmärkningsvärt och jag skulle säga att det här är ju med största sannolikhet en reaktion från nyhetsreporterna, från resten av tidningen. Du tror det? Mot ledarsidans linje. Ja, för sådär har jag varit med om på många tidningar att de står för en hållning som ofta kan vara lite lofty. Ledarredaktionen. Det kan vara lite naiv, liksom ideologiskt driven, så som en ledarsida ska vara.
Men det kanske är lite frikopplad från den praktiska verkligheten. Men så du menar ja, men att nyhetsreporterna liksom hämtar inspiration från ledartexterna, typ och så här, det här ska jag försöka slå hål på. Ja, men så kan det absolut vara. Alltså, det har ju varit ledarsidor som har granskat bostadsmarknaden och sagt att jag vill bara så här och här så löser det sig. Allt kommer vara bra liksom, om ett halvår. Och då har nyhetsreporterna på vissa tidningar istället gjort tvärtom. Gjort en stor granskning och sagt att det finns ingenting. Du måste stå i 50 år i bostadskön. Mm. Och det är ju blir ju en direkt peak, en direkt blinkning till att säga att okej, det där är vad vår tidningsledarsida tycker. Men det här är vad vi har i uppdrag att granska. Mm. Så väldigt spännande här. Och nu är frågan, vilken linje vinner på DI då? För det har ju också att göra med vilken sida vinner, om man pratar lite liksom i naiva uttryck, inom näringslivet. Mm. Är det de som vill ha de här tajta gosbanden med SD, eller är det de som fortfarande tycker, som alla PR-byråer som tidningen Resumé har intervjuat idag, att Sverigedemokraterna är fortfarande inte ett parti som alla andra och är ganska chockade över det här och säger att vi som PR-byråer är inte intresserade av att ha något samarbete med dem alls. Mm. Vi vill inte bidra till den här normaliseringen. Mm. Så det är liksom en strid som pågår just nu och det här blev ju plötsligt öppet. Ja, verkligen. Mm. Men, så fortsättning följer får man väl. Men vad om du ska gissa? Ingen aning. Jag vågar inte gissa. Du vill aldrig gissa. Ja, men tycker du inte det? Jag så tycker att jag har gått ut på många hala plankor, tänkte jag säga. Men vi tycker att alltså det är definitivt veckans snackis, det här skopet. Veckans skop och veckans välbehövliga granskning. Just eftersom det har snackat så mycket. Och Dagens Industri är ju helt rätt forum. Det är inte bara så att de har liksom de kontakter som krävs i näringslivet för att göra granskningen. Det är ju också den tidning som läses av näringslivet själva. Mm. Så att på sätt och vis så är det här lika viktigt som opinionsbildande material, även fast det är nyhetsjournalistik, som det som ledarsidan har skrivit. Mm. Så att det är ju skitspännande att se. Precis innan vi kom hit så fick vi ett utskick från TU. Just det. Som vi reagerade lite på. Mm. Som löd, ny genomgång av dagspressens betalväggar. Dagspressen tappar i trafik på att ha betalväggar på sina sajter. Mm. Vi tyckte att det lät inte sant, helt enkelt. Ja. Kan det stämma verkligen? Ofattbart. Vi har nu suttit här precis och försökt lyssna till Göran Hägglund och titta på det här. En ny stor genomgång, alltså TU, tidningsutgivarna. Och det verkar som att nu är det så här, de tappar inte trafik, men de har inte ökat lika snabbt som nyhetssajter som inte har någon betalvägg. Men för oss i mediebranschen, återigen, så undrar jag hur kul publiken tycker att det här är. Vi måste ju ta upp det eftersom vi är mediepodd. Alltså det finns ju en inställning i mediebranschen att betalväggar är liksom, det kan döda oss. Ja. Det här kan fullständigt kapa hela vår affärsmodell. Mm. Det här är, nu är det make it or break it. Mm. Och sen visar det sig att det inte alls har varit så utan att det faktiskt har fungerat. Mm. Vi måste följa upp det där, för att jag tror fortfarande att det kan inte stämma. Nej, alltså det som TU:s analytiker säger, Tobias Hedström, det är ju att det skulle kunna vara så att tillströmningen av digitala läsare är så pass stor att det ändå på något sätt jämnar ut sig. Mm. Ungefär så tolkar jag hans analys. Mm. Och det är ju så att det ökar ju liksom rekordartat. Det är ju så vi tar del av nyhetsflödet idag. Papperstidningen är ju verkligen liksom på utdöende. Men att det skulle vara så här positivt för betalväggar, det är ju något som ingen i branschen har kunnat ana. Särskilt inte de här mardrömsscenarierna som vi har fått uppmålat. Och nu är det ju frågan om det kommer starta någon ännu större boom. Alltså hur mycket ska man låsa in? Nu kommer det vara alla de här spännande detaljfrågorna. Alltså, ska vi börja läsa allt material? Idag var det ovanligt mycket på Aftonbladet. Det var bara en jäkla massa plusartiklar. Så frågan är om man ska låsa in allt nu eller... Ja, vi får se. Mm. Vad tycker du? Hur är det nu på Politism? Har ni allting öppet? Allting öppet. Finns det inget betalmaterial överhuvudtaget? Nej. Alltså det skulle ju vara helt... Vårt syfte, vår agenda är att vi vill påverka den politiska debatten och liksom föra fram våra frågor. Och det vore jättekonstigt om vi skulle börja sätta upp betalväggar för det. Men ni har inte tänkt på det som affärsmodell? Att erbjuda sådana liksom djupgående analyser som är... No. Alltså jag dessutom har ju verkligen en bakgrund. Jag var chefredaktör på tidningen Nöjesguiden i 5 år som ju är
det var liksom en av Europas första gratistidningar med 30 år på nacken. Alltså jag vet bara hur man gör gratis material och hur man finansierar liksom via annonser på det sättet. Mm. Så för mig är det, och framförallt för en yngre generation också som vill ta del av opinionsmaterial. Alltså man lever ju på att folk ska dela. Alltså att de ska liksom vara engagerade i sina egna kanaler i sociala medier. Det är det folk pratar om nu, att det inte är en klickokrati utan det är en delningsokrati, eller hur? Precis, och det finns ju en ännu värre grej. Och en jodelokrati, har det kommit något nytt nu? Nästan, alltså att unga personer, Lisa, vet du vad de delar inte ens. Nej, vad gör de? De taggar varandra i kommentarsfält bara. Ah, alltså taggokrati då. Tur att vi har dig här. Ja, verkligen. Fan. Morgondagens mycket märkliga nyhetskonsumenter alltså. Ja, men det är så det är. Det är bara vänja sig. Jag vet att vi har ett avslöjande för våra poddlyssnare också om nästa veckas podd. Ja, det är ju så att det är verkligen både en dålig och en bra nyhet i ett, kan man säga. Det dåliga är att du har fått förhinder, men det bästa är att vi ska podda live från bokmässan, alltså den absolut största liksom händelsen i kultur-Sverige får man säga, inklusive nyheter och medier och författare och hela allt. Det är mycket fest, har jag förstått. Mm, mm. Det är jäkligt mycket fest. Men du kan inte komma, men vi har en ersättare för dig. Och det är en väldigt, väldigt spännande kvinna som heter Kristina Lindqvist, som är kulturchef på UNT, Uppsala Nya Tidning. Även en person som var först i världen med att recensera nya Stieg Larsson-boken. Men hur gick det till? Ja, hon var ju på Centralen på väg att åka till jobbet i Uppsala, pendlar från Stockholm och Uppsala. Och av någon ren slump så är det just hennes pressbyrå som har missat det här superembargot som var. Att det är endast en exakt tid man får lägga vantarna på den här världshändelsen som var nya Stieg Larsson-boken, men alla vet att det är David Lagercrantz som har fortsatt på den här millennium-serien. Och hon hann liksom norpa ett exemplar innan pressbyrån insåg sitt misstag. Åkte fort som fan till redaktionen på Uppsala Nya Tidning. Och då sitter jag och satte sig och läste den? Nej, utan gav det till en reporter skickligt nog, eftersom hon är en tuff mediekvinna och i chefsposition och säkert annat för sig. Som gav det till en yngre manlig pigg kollega, deras litteraturrecensent, som satt och verkligen plöjde den i rekordfart. Och då satt och sitter ju alltså Boston Globe, New York Times och alla sitter liksom och håller så här. Och det blir Uppsala Nya Tidning som får ut den allra första recensionen. Extremt mäktigt att hon ska vara min vikarie. Ja. Tänk så blir jag utbytt på helt. Nej, så är det inte. Du kommer där, då är ni låst, du får så knacka. Usch, vad hemskt. Får gå och jodla hemma från kammaren. Men det är det jag ska säga, eftersom vi är liksom en kvinnlig mediepodd och uppmuntrar och enbart har kvinnliga mediegäster också och fler mediechefer. Vi måste också säga det att flera män har försökt vara gäster i våran podd. Mm. Det är otroligt intressant. Jag har ju en gång haft en sån här programledarbyte med just Mats von Helin. Ja, det har vi. Men det var ju lite annan sak än att ha dem som gäst. Då blev det liksom på lika. Men UNT, vilken plantskola för kvinnliga mediechefer alltså. Ja. Först har du Hanna Stjärne som är chefredaktör där. Nu vd på SVT, är liksom tyngsta mediejobbet i Norden, skulle jag nästan vilja säga. Mm. Och sen så har du Lisa Irenius som var kulturchef på UNT. Så har du varit på UNT? Ja, och jag har varit på något ledarsida. Det kändes verkligen. Men jag tänkte inte lägga till mig själv där. Men jag tänkte att Lisa Irenius är ju faktiskt första kvinnliga kulturchefen på Svenska Dagbladet någonsin. Mm. Det är lite sjukt att det fortfarande finns sådana poster i medievärlden i Sverige där idag, i år, kan komma någon och vara första kvinna på posten. Jag såg så Kristina Lindqvist är liksom bound for greatness. Jag såg idag, apropå det, att den fräcka vänstertidningen Flamman har en nyhetsredaktör också. Och det blir Anna Herdy som tar över Flamman. Och det var faktiskt första kvinnan någonsin som chefredaktör. Det är ofta så här, i radikala politiska sammanhang så är det ofta sällsynt med kvinnor. Det är alltid den där paradoxen. Mm. Lite lustigt. Mm. Ja. Har vi något mer spännande vi vill säga, eller ska vi inte släppa in publiken? Se om det är någon som har någon poddfråga. För jag tycker att klockan... Ja, vi klarar oss. Vi har 50 sekunder kvar enligt min timer. Har vi 50 sekunder kvar? Ja. Jäklar. Dra till med något snabbt scoop. Vi har ju faktiskt ett scoop som kommer om 2 veckor.
En grej som vi inte får berätta idag. Men det är så tråkigt när man säger sånt. Vad där. Vad är det? Ja. Är det gammal media att försöka hucka lyssnarna att de ska stay tuned? Det tycker jag. Okej. Och att jag typ inte riktigt vet vilket du menar. Det där som hände på tåget. Ja, just det. Ja. Just det. Vi har faktiskt en väldigt spännande nyhet. Ja, men det får vänta till nästa vecka. Ja. Jag tycker att vi fortsätter och har med om det är någon som vill ställa frågor i podden. Så vi säger inte hejdå till poddlistarna. Nej, det gör vi inte. De får vara helt med här. Mm. Vi ska väl också säga så här att vi alltid kör live on tape. Ja. Vi redigerar aldrig, vi klipper aldrig. Hittills har det inte hänt något sånt där att någon får en hostattack i 10 minuter eller något. Oj, nu ringer timern. Bra, superbra. Du får klippa bort det. Nej. Ja. Nej, så vi klipper aldrig. Så försök att avhålla er från att använda könsord eller något liknande. För då måste vi klippa. Och det blir första gången någonsin. Det tycker jag vore tråkigt. Mm. Eller kanske ingen som har fråga om joddel? Mm. Kanske? Är det någon som har ska... Oh my god! Sluta! Är det sant? Men Britt, hade du joddel, du som är social mediedrottning? Nej. Men du har gått med nu medan vi har pratat om det. Och vad är ditt utlåtande av joddel? Nej, det är alldeles för kort om tid. Det händer lite andra saker. Jag måste korra lite saker. Men vi behöver inte ditt utlåtande, för jag kan säga att det är världens bästa app. Jag har så roligt. Det har jag förstått av det. Jag har så roligt. Jag börjar undra en sak. Vi har ju pratat lite grann om att skaffa en poddsponsor. Försöker du fiska lite efter den här jodden? Nej, sponsor, det här är alltså 100% genuint alltså omdöme. Ja. Tror jag. För det är också en sak som vi kan säga att vi faktiskt har ingen sponsor, men att vi har börjat prata om att vi kanske skulle ta och skaffa en. Ja, och faktiskt, vi gör ju det här på arbetstid från våra respektive tjänster, men det tar ju mycket jobb liksom och tid, särskilt när man har gäster. Det är väldigt mycket mejlande fram och tillbaka. Och försöker och hitta... du fiska en sponsor här nu? Nej, jag försöker bara berätta att det sker ett visst fiskande. Mm, mm, mm. Okej, kanske var en subtil skillnad där mellan att aktivt fiska och meddela att det fiskas. Ja. Sponsra oss. Ja. Frågor? Mm. Inga frågor. Oh, glasklart. När det gäller sponsor, vi ska tacka så jättemycket för att vi fick komma hit. Exakt. Så himla trevligt. Och tack Lisa för ännu ett avsnitt. Tack, och Margaret. Lycka till med min vikarie Kristina. Jag kommer verkligen vara så peppad när jag ska lyssna på det. Det känns spännande faktiskt. Lycka till. Tack så mycket. Mm. Och tack Borås. Thank you Borås for having us. Applåd för dig. Sen ska ni få med till Stockholm lite mode från Borås och Textilhögskolan. Wow, det är väldigt likartade nyanser, men jag är säker på att ni kan hitta vilken som ni vill ha här. Jag tror att vi både vill ha turkos, eller hur? Ta den. Så ska det vara. Va? Jag trodde faktiskt vi skulle ha någon fight, men okej. Okay. Ja. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Tack. Tack. Tar jag med en liten ramlösa.